25 33 så det är det lösekvationen 10 multiplicerat med 1,5 upphöjt till x eller 1,50 grafisk med hjälp av figuren. Jag tänker så att det blir exakt då, därför att jag tittade att det blir mindre än 4 egentligen kan vi se där. Men att vara exakt så jag skulle jag vilja använda miniräknare. Om ni har ingen miniräknare så nöjer vi oss, nöjer vi oss med Less than fyra då. 3,8 eller 3,9. Men sen, vi har också miniräknare så kan vi väl använda miniräknare som vi har. Så Om vi drar den. F6. Som ni ser där är att det var inte så lätt att se. Zoom. Sen tar jag Auto. Så att jag ser den. Där kommer den. På riktigt. Ser så ut sådär. Exakt samma som ni har där. Och jag skulle leta efter när i är lika med, alltså, jag skulle leta när I är lika med 50. Och då tar jag g sol alltså f5 i mina räknare. om ni har fx9750. Och så tar jag f6, den där pilen som pekar ditåt, heter f6 där. Sen jag skulle Räkna x. Den. Och Det här är f2. Så Jag skulle vilja ha i-värde, det här är i-värde. Så den här letar vi efter, den som vi har nu, är det är 50 som vi gjorde. Vad blir det x då? Det är 50 då? Nej, not found, därför att kanske det är utanför Utanför vår... Eh, draw igen. Utanför vår... Window Om jag tar Out, så det blir mindre. Nej, större istället. Eh, zoom in, så det blir mindre. Nej, det var tvärtom. Det var sant, det jag gjorde redan. Zoom out igen. Hoppas att vi får den där nu då. Ska vi titta? 1, 2, 3, 4 ja. Yes. G-solv igen. F6 och sen x-skal. 50 igen. Hoppas att vi får. 3,969. Den är mindre än 4 som jag har sagt. Om vi skulle eh, lösa den algebraiskt. så ska vi prova. Vi kan lösa den algebraisk också. Så skulle vi Ska vi titta på... Ska vi ta den här då. Så har vi 10 upphöjt till... I multiplicerar med 1,5 upphöjt till x eller lika med 50. Då har vi 10 där. Uh, multiplikation så har vi... Vi kan använda division. Så har vi 1,5 upphöjt till x eller lika med 50. Uh. 5 menar jag. Ah, 5. Och sen har vi, därför det är det X uppe, så har vi Lg till båda, 1,5. uppe hit till X, är lika med Lg 5. Sen där går ner, som vi har sagt innan, så X, Lg 1,5, lika med Lg 5. Dividera båda med Lg, 1,5. Den här är 1, så har vi x är lika med lg5 dividerat med lg1,5. Då har vi ungefär lg5 dividerat med lg1,5 fick jag svaret som är 3,969 ungefär. 4 som vi har sett här. Inte riktigt 4 men ja, mindre än 4 som vi har sett.